Tack, tack. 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 Tack, tack. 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 Jag sagt det för Leif Blomman Blomberg, han fick en sån här applåd en gång och då sa han efter ett tag, nu får ni banne mig ge er. Och det är för att man blir lite blyg då. Jag ska hälsa er varmt, varmt välkomna till denna kongress. Och speciellt varmt välkommen vill jag rikta till vår kära Ingvar Carlsson. Det är så roligt att du är med oss. Lisbeth Palme hälsar att hon kommer inte till den här kongressen, men vi ska ses i Almedalen i sommar. Och jag ser fram emot att få träffa dig, Lisbeth Palme, i Almedalen i sommar igen. Här bredvid mig sitter min älskade, älskade Ulla. Hon fyller år idag. First of all, a warm welcome to our international guests. We are a big progressive family, and your presence here reminds us that we are part of a greater cause. I therefore welcome representatives from all our Nordic countries, from Spain, Austria, the Philippines, South Africa, Angola, Iraq, and Palestine, and many, many more. Let us give everybody a big round of applause. Thank you. Idag är det också, kära vänner, veterandagen. Så jag skulle vilja att vi stannar upp lite grann också och hedrar alla Sveriges veteraner. Och vårt budskap, det är från oss alla. Tack för ert mod. Tack för er uppoffring. Tack för er insats för Sverige och för freden. Kongressombud och kära vänner, äntligen är vi här. Och det är så gott att se er. Jag vet inte om man kan säga så här, men jag tror man kan nästan se otåligheten skiner där ute i bänkraderna. Och se glimten i ögat, förväntningarna, vi vill fortsätta vårt framtidsprojekt. Och det är precis det vi ska göra. Dock som man kan säga att sällan har väl socialdemokratiska värderingar varit så betydelsefulla som nu och behövt så mycket som nu. Den globala konkurrensen ökar. Vi ser att teknikens livscykler blir allt kortare, kunskapskraven höjs. Och 2025 så kommer hälften av världens BNP att produceras borta i Asien. Ja, det här innebär utmaningar. Men gör vi det rätt här hemma så innebär det ännu större möjligheter. Nu mer än någonsin krävs därför gemensamma investeringar för att vi ska modernisera våra samhällen. Nu krävs det en både snabb och trygg omställning, en benhård vilja till kunskap för alla. Om ni märker så börjar det till och med nu pratas i den globala ekonomkåren om hur farligt det är med samhällsklyftor. Att det krävs jämlikhet för att skapa innovativa samhällen. Men det här är inte direkt någon nyhet för oss. Vi har alltid förstått moderniteten i frihet, i jämlikhet och strävan efter varje individs frihet. Det är vårt signum. Är det någon som tvekas och tittar bara på när Sverige har gjort motsatsen? Nedskärningar på utbildning, utförsäkringar, fas 3,
det var inte vägen framåt. Arbetslösheten steg, kunskapsresultaten sjönk och klyftorna växte snabbast i hela OECD. Och ska man sammanfatta det så kan man göra det på detta sätt. Sverige föll från plats 3 till plats 10 på World Economic Forums index över global konkurrenskraft. Det är så tydligt att den globala konkurrensen den kräver ett Sverige där alla människors kraft tas tillvara. Ett Sverige som så innerligt förstår att utveckling och jämlikhet inte bara hör ihop, de förutsätter faktiskt varann. Och därför ska vi nu göra det här möjliga. Vi ska visa att vi omvandlar våra värderingar till praktisk politik. Vi styr, mina vänner, i Stockholm, i Göteborg, i Malmö, i Uppsala, i detta vackra Västerås. Vi styr i 195 kommuner, vi styr 16 regioner och landsting. Vi styr Sverige. Vi har möjligheten. Det är möjligheten, men vi har också visionen. Visionen om en bättre framtid för alla barn och unga. Det är både regeringens och vår rörelses ledstjärna. Allt vi gör, skolinvesteringar, bostadsbyggande, klimatarbetet, det är ju till för att de unga människorna ska kunna se på sitt liv med en gryende förtröstan. Vi har målet, EU:s lägsta arbetslöshet. Och det har vi därför att jobben avgör allt. Välfärden, de äldres möjlighet till en bra pension eller allas vår chans att följa vårt livs stora drömmar. Ska varje barn kunna känna hopp, ja då ska varje förälder kunna arbeta. Ska framtidstron verkligen prägla Sverige på riktigt, då ska alla unga veta jag har också en plats. Jag har min plats. Så välkommen, kära vänner. Det här är Socialdemokraternas 38:e ordinarie kongress. Vi har möjligheten, vi har målet, vi har visionerna. Nu ska vi se till att fortsätta fatta de beslut som krävs för att Sverige ska i jobb. Låt oss påbörja det här jobbet. EUs lägsta arbetslöshet är ett stort mål. Ja. Men vi brukar inte ha små mål i socialdemokratin. Vi kan peka på de budgetunderskott som de borgerliga har lämnat efter sig. Vi kan också peka på den svåraste flyktingsituationen ute i världen sedan andra världskriget. Vi kan också säga att högern väljer att allt mer bara sätta käppar i hjulet, vill inte samarbeta för att föra Sverige framåt. Men vänner, vi har inte satt det här målet för att det är lätt. Vi har satt det precis därför att det är svårt. Men det är så otroligt viktigt att nå fram. Och nu visar vi på Sveriges styrka. Vi visar skaparkraften i ett samhälle som samarbetar. Vi vet ju också att Sverige är inte svagare än andra. Tyskland. De fick ner arbetslösheten från 11% till 6% mellan 2005 och 2011. USA har nästan halverat sin arbetslöshet från ungefär 10% till ungefär 6% från 2010 till idag. Vänner, äntligen är det också dags för Sverige. Vi har gjort det förr. I mitten på 1990-talet, då sa socialdemokratin också, här sitter Bertil Jonsson, en av dem. Vi ska halvera arbetslösheten. Och kommer du ihåg vad de sa då? Då sa moderaten Lars Tobisson så här, att det är lika troligt att vi ska klara det som att böckling blir världens favoriträtt. Och det var i och för sig rätt fyndigt, alltså som ordlek. Men vi klarar det. Nu kavlar vi upp ärmarna igen. Och finns det nu någon moderat som skulle vilja lämna gnällbälten och börja sätta sig in i riktigt och göra nytta, sälja böckling, då är beskedet detta. Här har ni en regering som satsar på svensk export.
För mig är frågan om arbetslöshet väldigt, väldigt personlig. Jag glömmer aldrig när jag som liten grabb fick veta att min pappa hade tappat jobbet. Och jag kan än idag ta på den stämningen runt köksbordet. Jag kan aldrig glömma när jag åkte land och rike runt i finanskrisens härjningar. Fick möta kvinnor och män som skulle hem till sina familjer och berätta att de hade blivit av med arbetet. Några fick säkert åka hem i ensamhet. Men jag vet också glädjen, tryggheten, styrkan i att få jobba och göra något riktigt bra. Och jag är så oerhört stolt, så stolt att få jobba i ett parti som står upp för att just den känslan ska delas av alla. För det är det vi gör. Nu går vi framåt med en ny jobbagenda för Sverige och den bygger på tre delar. Genom 1. Framtidsinvesteringar. 2. En aktiv näringspolitik för fler och växande företag. 3. Satsningar på kompetens och matchning. Så ska vi se till att öka antal arbetade timmar i ekonomin, antal arbetande människor så att arbetslösheten blir den lägsta i EU. Det här är Sveriges nya jobbagenda. Och det är det jag ska tala om här nu idag. Det kommer att ta lite tid. Och det beror på att det här är lite mer avancerat än Moderaternas enpunktsprogram skattesänkningar. Fördelen är dock att det här fungerar. Den första delen är framtidsinvesteringar. Det finns inget enkelt budgettrick som helt plötsligt skapar mer pengar. Det krävs att vi kan fatta tuffa beslut. Att vi vågar och orkar prioritera. Jag är redo att vända på varenda sten för att vi ska kraftigt öka investeringarna utan att tumma på principen om ordning och reda i ekonomin. Jag gör det inte av teknokratiska skäl eller av kameralt tänkande. Jag gör det av djupt ideologiska skäl. Vi har varit med om några gånger när högern har lämnat kaos i de offentliga finanserna efter sig. Och vi vet så väl vilka som drabbas mest. Det är inte de välbeställda. Det är de som behöver välfärden mest som drabbas. Och de ska se till att vi ska se till att de har den välfärden. Det är löftet till dig som behöver Sveriges välfärd. Du ska ha den idag, imorgon, i framtiden. Vi håller ordning på svensk ekonomi. Det vi gör det är att vi prioriterar investeringar före skattesänkningar. Och vi höjer skatten på miljöförstörelse, miljoninkomster och också storbanker. Vi ska öka både de statliga investeringarna och samtidigt locka fram mer privat kapital. Vi vet ju att behoven är så skriande. Titta på järnvägen. Ja, säger några. Alltså, den förra regeringen lyckades ju inte med så mycket. Men de lyckades med att ge en helt ny innebörd till uttrycket det går som på räls. Har ni tänkt på det? Nu vänder vi utvecklingen och höjer ambitionerna rejält. Vi ska bygga nya stambanor för höghastighetståg mellan våra tre största städer. Vi ska påbörja Norrbotniabanan och dra upp ritningarna för nya projekt i hela vårt land. Och samtidigt så satsar vi redan nu i vårbudgeten på att renovera växlar, spår, signalsystem. Så till alla pendlare, till alla exportörer så är vårt budskap: håll ut, hjälp är på väg, nu rustar vi Sverige. Applåder.
Och kära vänner, vi kan ju inte ha ett samhälle där samhället subventionerar poolrengöring men bygger inte bostäder åt våra unga. Därför kommer nu en ny byggoffensiv. Vi har redan fattat beslut om en ny bullerförordning för att det ska bli enklare att bygga. Igår så klubbade regeringen nya effektiviseringar av plan- och byggprocessen och vi fortsätter, vi går vidare. Vi ska sänka produktionskostnaderna. Vi ska öka konkurrensen på byggmarknaden. Vi ska korta hela byggprocessen från idé till inflyttning. Men vi ska också prata klarspråk. För att få de bostäder som vi vill ha, inte minst hyreslägenheter, så krävs det resurser. Och därför investerar vi nu redan 6 miljarder kronor för fler och modernare bostäder i hela landet. Målet är att bygga minst 250 000 nya bostäder till 2020. Gärna fler, men en sak står jag för. Gärna en ren pool, men först en ordentlig bostad. Och vänner, i en studie från Stockholms universitet så visar de också att bristerna som vi har idag i Sverige i äldreomsorgen, det gör att ungefär 140 000 människor har gått ner i arbetstid eller slutat arbeta för att kunna vårda sina gamla föräldrar. 140 000 människor. Det är precis så här jobben och välfärden hör ihop. Välfärden finansieras av att vi jobbar och betalar skatt. Men alla kan bara jobba om vi också har en stark välfärd. Därför satsar vi nu på en världsledande välfärd men utan vinstjakt. Vi gör det möjligt att anställa tusentals i vår offentliga sektor. Lärare, undersköterskor, sjuksköterskor. Vi kommer att skapa 20 000 extra tjänster i välfärden. Och redan nu gör vi det möjligt att anställa över 4 000 människor i vår äldreomsorg. Då kan fler av dessa 140 000 människor komma tillbaka i arbete. Du ska inte behöva oroa dig för omsorgen om dina små barn eller dina gamla föräldrar. Du ska veta att välfärden finns där. Jag kan gå till jobbet i trygghet. Och det talas från många håll om miljöansvar. Det är den här regeringen, vår sida, som satsar 2 miljarder kronor per år för klimatinnovationer för att vår miljö ska bli bättre. Vi ska lämna över någonting bättre till våra barn och barnbarn. Det var vi som igår beslutade om 5 terawattimmar till extra förnybar energi till 2020. Det är lika mycket som hela Göteborgs årsförbrukning. Sånt här gör också att svenska företag kan slå sig in på en marknad för lågutsläppsteknik som faktiskt beräknas värderas till, hör och häpna, 4 000 miljarder euro. Det skapar jobb. Men det är framför allt att ta ansvar. Vi tar ansvar för barnens och de ungas framtida miljö. Det är socialdemokratisk politik. Så när vi lägger räls och designar nya bostäder, bygger fler vindkraftverk, fler lärare i klassrummet, då skapas jobb. Då går Sverige framåt. Och samtidigt måste vi ju se till att de som står längst bak i arbetslöshetskön inte blir kvar på perrongen. Därför lanserar jag idag följande. Jobbupphandling. Jobbupphandling. Det offentliga Sverige investerar varje år för ungefär 600 miljarder kronor. Och nu genom nya EU-direktiv så är det ännu tydligare att man i upphandlingar får ställa krav på att långtidsarbetslösa ska få ett arbete eller en praktik.
Det här sker nu allt oftare. I ett ganska stort brittiskt infrastrukturprojekt som heter Crossrail så krävde man en lärling per 3 miljoner investerade pund. Skulle Sverige göra något liknande och använda 50% av all den här upphandlingsvolymen så skulle uppemot 10 000 människor som idag är långtidsarbetslösa komma tillbaka i arbete. Och därför så blir nu jobbupphandling en del av vår jobbagenda. Sverige behöver fler revanscher, fler comebacker och därför ska vi sätta våra enorma samhällsresurser i arbete. Det här leder oss in på del 2. Vi har bara kommit till del 2 än. Det är en aktiv näringspolitik för fler och växande företag. Låt de senaste åren nu, 8 åren, skrivas in i historieböckerna som beviset för att Sverige kan inte bli billigast. Vi måste bli bäst. Och ska man bli bäst, då krävs samverkan. Sveriges spetskompetens, ta life science, miljöteknik, på det måste vi bli ännu vassare. Vårt nationella innovationsråd är bara början. Nu fortsätter vi och stärker samverkan mellan forskningen, företaget, fackligt förtroendevalda, politiskt förtroendevalda. Vi gör det lokalt, vi gör det regionalt, vi gör det från norr till söder. För ska man bli bäst, då krävs en ettrig aktiv politik. Ett Sverige som ska leda digitaliseringen och automatiseringen av hela samhällslivet. Som ska bli en global testbädd, nya provanläggningar, nya demonstratörer som lockar kapital hit till Sverige. Och där världens mest innovativa tjänstesektor växer fram och där vi frigör mer statligt riskkapital som går till innovativa projekt som blir jobb. Och för att bli bäst så behöver vi också en stark industri. En svensk industri som kan fortsätta slå världen med häpnad. Så de industrilokaler som nu står tomma sedan en tid, de behöver fyllas. De ska göra det genom säkra kompetensförsörjningen, locka moderna industriinvesteringar, satsa på startups så att fler innovatörer vågar ta språnget. Det här är vårt budskap till innovatörerna och entreprenörerna. Tror du på din idé? Tror du på din kraft? Då tror Sverige på dig. Och ska vi nå EU:s lägsta arbetslöshet, ja då ska hela Sverige växa. Inte delar av. Hela Sverige. I måndag så godkände EU Sveriges landsbygdsprogram med en samlad budget på 36 miljarder kronor. Nu ska vi satsa på livsmedelsproduktionen, på fler attraktiva destinationer som lockar ännu fler turister till vårt fantastiska land. Större användning av det gröna guldet, vår fantastiska skog, bättre tillgång till service och en statlig närvaro i hela landet. Redan nu. Redan nu har vi satt av 4 miljarder kronor för utbyggnad av bredbandet. Det är helt nödvändigt. Jag tror att många här inne känner som jag. Socialdemokratin behöver skapa framtidstro. I varenda bruksort, i vartenda litet samhälle och by. Från Önnarp till Övre Soppero. Från Malungsfors till Marsö. Nu ska vi visa hela Sveriges styrka. Och nu ökar vi också samarbetet med vår omvärld. Tidigare år så träffade jag 11 afrikanska regeringschefer på ett möte i Addis Abeba som arrangerades av Afrikanska unionen. Och där satt vi, ansikte mot ansikte. De här länderna har
i många fall varit våra biståndspartners. Nu vill de bli våra handelspartners. Och det är en vilja som vi ska ta tillvara. Därför ökar vi nu exportsatsningarna och vi satsar inom Team Sweden. Vi tar samtidigt strid för både fri och rättvis handel. Vi samarbetar med Rumänien och EU för att vi ska ha fram jobb och utbildning i Rumänien så att människor inte tvingas åka från Rumänien och sitta på våra gator och tvingas tigga. Jag har varit i FN. Jag kunde med stolthet i Förenta Nationerna prata om Sveriges initiativ för ett globalt handslag mellan arbete och kapital. Vi är aktiva. Nu äntligen ska vi visa. Sverige står upp för en global ekonomi, ja. Men det ska vara en global ekonomi som kuvar ingen men gynnar alla. Och det är så här jobb skapas. Genom aktiv näringspolitik, fler och modigare, ännu modigare företagare, innovatörer, högre export, mer direktinvesteringar, fler besöksnätter, det gäller att gneta. Jobb för jobb för jobb för jobb. Och en sak har vi lärt oss som högern aldrig har fattat. Jobb skapas inte genom att tömma de arbetslösas plånböcker. Jobb skapas när vi fyller företagens orderböcker. Och det är skillnad. Och det för oss till punkt nummer 3. Satsningar på kompetens och matchning. Harvard-professorn Claudia Goldin, hon har beskrivit 1900-talet som, jag citerar, ett race mellan teknologi och utbildning, slutcitat. På 2000-talet så växlas det här bara upp. Utbildning och bildning är helt avgörande för att tillvarata potentialen hos alla individer och också hos Sverige. Vi börjar nu göra verklighet av våra stora vallöften. Det gäller från förskolan till forskningen. Kan du som pedig första klassare här kommande höst börja möta mindre klasser, ännu skickligare lärare, en mer jämlik skola var än i Sverige du bor. Du ska få möjlighet till hjälp precis när du behöver den hjälpen. Du ska få en lovskola om du riskerar att inte klara skolan under terminen. Och mina vänner, du ska få läxhjälp efter behov, icke efter föräldrarnas betalningsförmåga. Och nu genomför vi också ett nytt kunskapslyft. Det som skapar tiotusentals platser. Det är högskola och universitet. Det är yrkesskola, det är folkhögskola, det är komvux, det är hela vår vuxenutbildning. Samtidigt så ska vi investera i högre kvalitet också i universitets- och högskoleutbildningen. Men jag kan redan idag säga det kommer att krävas mer. Vi ska högre. Vi ska längre. Och de jobb som nu växer fram, de är avancerade jobb. De är kunskapskrävande, de är teknologiska och allt detta kräver ännu högre ambitioner. Så därför kommer de 5 miljarder som vi redan nu har avsatt för kunskapslyftet, de kommer att växa. Jag lovar det. Vänner, kunskap är makt. Och är det någonting arbetarrörelsen förstår, det är att ska vi bli främst i den globala konkurrensen, ja då ska just kunskapens makt ägas av alla. Och nu tar vi de första stegen för att förverkliga 90-dagars garantin för unga. Jag tror att Ylva Johansson har snart träffat varenda kommun runt om i landet för att lägga grunden för detta. Röda som blå kommuner. Principerna är klara och enkla. Ingen ung människa ska fastna i långtidsarbetslöshet. Behöver du en gymnasiekompetens, ja då ska du få ett utbildningskontrakt.
Behöver du ett första steg in på ett jobb, då ska du ha en praktikplats, traineejobb eller YA-jobb. Där det behövs stöd ska vi ge stöd. Där det behövs krav ska vi också ställa krav. Men varje ung människa ska utbilda sig, arbeta eller praktisera inom 90 dagar. Inget annat duger för Sverige. Ska de här stora investeringarna som vi nu gör tillsammans också ge utväxling i EU:s lägsta arbetslöshet, då behöver vi ibland höja vår egen förväntan på oss själv och öka våra egna ansträngningar. Sveriges skolelever kommer nog att behöva anstränga sig ännu lite hårdare. Fler behöver känna att skolan går först, inte nästan först, den går först. Det är före Netflix. Det är före träningen. Det är före kompisarna. Utan ursäkter från lågstadiet till och med gymnasiet. Och fler föräldrar behöver kanske inse att det är det mest avgörande för barnens väg i livet att de lyckas i skolan. Och det kan bara behövas frågan vid middagsbordet. Hur gick det i skolan idag? Fler måste vara beredda att studera också efter gymnasiet. Fler måste våga vilja lära nytt när vi är uppe i vuxen ålder. Inte bara vid 25 års ålder utan hela vårt yrkesliv. Vi behöver en skola som sporrar och tar tillvara på alla elevers ambition. Oavsett vilken bakgrund du har eller var du kommer från, var du bor. Det är bara så som Sverige kan ta ledningen i den globala konkurrensen. Och därför, mina vänner, behöver vi samla hela svenska folket i en ny strävan efter utveckling och utbildning. Nu stärks din rätt till utbildning. Gör din plikt och tänj din kunskapsgräns. Och vi ska ta tillvara på allas kunskap. Och då krävs det ett jämställt arbetsliv. Det är när kvinnors karriärer och kompetens tar plats på riktigt och inte kuvas. Nu börjar vi genomföra regeringens feministiska agenda. Vi ska ta krafttag för att förbättra både den fysiska men kanske framförallt den psykiska, psykosociala arbetsmiljön. Vi ska öka insatserna mot mäns hot, hat, våld mot kvinnor. Vi viker en tredje månad i föräldraförsäkringen ytterligare för att stärka ett mer jämställt uttag i föräldraförsäkringen. Vi stoppar staplandet av visstidsanställningar på varann. Vi inför lönekartläggning därför vi måste börja titta på löneskillnaderna för att kunna göra någonting åt dem. Och Sveriges löner ska vara jämställda löner. Vi säkrar rätten till heltid i varenda kommun och landsting. Vänner, jämställdhet för mig, det är ytterst en fråga om människors lika värde och lika rätt. Men det är också så att om man höjer kvinnornas sysselsättningsgrad till samma nivå som männens, då har vi 170 000 till i arbete. Vänner, jämställdhet är lika ekonomiskt smart som det är moraliskt rätt. Nu ska också Arbetsförmedlingen reformeras. Bort med den här förlamande detaljstyrningen som den förra regeringen införde. In med riktiga resurser. Riktiga muskler för att möta arbetsgivarnas nya krav och göra det som en riktig matchningsspecialist. Samtidigt ska vi arbeta mot diskriminering på grund av etnisk tillhörighet eller religion eller vad det vara månde. Vi ska stå upp också på riktigt för inkludering, öka tillgången till hjälpmedel och därmed ett snabbt tillträde på arbetsmarknaden för unga med funktionsnedsättning. Nu får det vara slut med slöseriet. Ska vi nå, och det ska vi,
EUs lägsta arbetslöshet, ja, då behöver vi ta tillvara på varenda människas kunskap och kraft. Det är det vi ska göra. Kära vänner, när Ulla och jag ibland tar en promenad där i Stockholm, så går vi ibland ut på Djurgården. Och då passerar man rätt ofta, ni vet, den där sidan som vetter mot Nacka. Nu kanske bara stockholmare som vet det, jag vet inte. Då passerar man en minnessten. Och för några veckor sedan så gick jag fram igen för att titta på vad det stod på den där minnesstenen. Och då står det så här, jag ska citera. Vi kom över havet i små farkoster undan terror och diktatur. Vi var 30 000 som nådde fram. Män, kvinnor och barn. Vi mottogs väl. Vi fick arbete och kunde bilda hem och familj i trygghet. Må denna frihetens port bära vittnesbörd om Sveriges humanitet och tolerans gentemot människor som sökte fristad i en ond tid, och om folkgrupper som fann ett nytt hem här. Ester och estlandssvenskar i Sverige 1944-1994. Idag ser vi Rysslands illegala annektering av Krim och aggression gentemot Ukraina. Vi ser allvarliga interna stridigheter i Libyen. Det fruktansvärda inbördeskriget i Syrien. Och ISILs härjningar i spåren av allt detta. Nu kommer människor över haven igen. De som saknar asylskäl, de får återvända. Det är det som är innebörden av reglerad invandring. Men de som har asylskäl, de måste få skydd. Och de som är vuxna ska så snabbt som möjligt in i arbete. Det här är precis som med esterna, just esterna på 40-talet. Argentinarna, chilenarna på 70-talet. De som kom från Balkanländerna på 90-talet. Alla de som nu är en självklar del av Sverige och en tillgång för vårt land. Vi ska vara ärliga. Det är en stor uppgift. Det är en svår uppgift. Det är en solidariskt krävande uppgift. Men vänner, uppgifters storlek har aldrig skrämt socialdemokratin. Aldrig. Jag vet att ni i kommunerna har det tufft. Att ni känner frustration när skolorna inte, så som ni skulle vilja, kan ge den här hjälpen som barnen behöver. När ungas kraft går till spillo i trångboddhet, passivitet. Och det är därför vi nu börjar rulla ut etableringspaket. Fokus på att nyanlända ska så fort som möjligt komma i arbete. Kunna börja plugga svenska redan under asyltiden, och vi ska ha ett extra stöd till nyanlända barns skolgång. Nu lanserar vi snabbspår in i jobb tillsammans med arbetsmarknadens parter. Vi har 50 parter nu på arbetsmarknaden som redan har börjat på arbetet för validering av befintlig kunskap, utbildning till ny kunskap. Vi ska också utforma ett mer jämlikt uttag, jämnt fördelande av mottagandet av flyktingar i Sverige. Och vi har påbörjat, tagit initiativ för ett mottagningssystem i EU som gör att alla länder också tar sitt ansvar. Du som får asyl här i Sverige idag, du ska också kunna säga: vi mottogs väl, vi fick arbete, vi kunde bilda hem och familj i trygghet. Vi ställer icke människa mot människa. Alla ska i arbete oavsett var du är född, och sen bygger vi Sverige tillsammans.
Nu ska jag snart sluta prata så ni får börja jobba. Men det är precis det här som måste göras, kära vänner. Framtidsinvesteringar, den aktiva näringspolitiken, fler och växande företag, satsningar på matchning och kompetens. Det är så vi ska nå EU:s lägsta arbetslöshet. Jag vet att ni är otåliga. Det är jag med. Vi har precis lagt den första budgeten som går igenom riksdagen. Vi har 7 kvar att lägga. Jobbagendan utvecklas hela tiden. Och under de här dagarna som vi är här i Västerås så kommer vi att ta fler steg. Och de måste följas av ännu fler steg och ännu fler steg. Men det krävs också pragmatism. Vi är en minoritetsregering. Vi behöver hitta de möjliga samarbeten vi kan i varenda fråga. Och då kan vi inte låta drömmen om det bästa bli det godas fiende. Mest av allt krävs det engagemang från oss alla. Och det har vi. Vi är en folkrörelse i utveckling. Vi är framtidens folkrörelse. Förra året så ökade medlemsantalet mer än på 20 år. Och den kraften... Den kraften ska vi kanalisera. Vi ska se till att det görs i alla byar, alla orter, alla städer. Vi ska nämligen göra vår jobbagenda möjlig. Och om ni någon gång frågar varför? Varför allt detta? Tänk då på en som söker jobb. Som kan titta på jobbintervjuaren rakt in i ögonen och säga, ja, den kompetensen har jag. Tänk glädjen att komma hem till familjen och säga, jo, jag fick jobbet. Borsta tänderna där framåt kvällningen och fundera på det nya framtida livet. Vi gör det här för livsdrömmarna. För framtidshoppet. Vi gör det för ett Sverige där ingen lämnas bakom utan alla har fri fart framåt. Och jag har ett citat som jag bär med mig sedan många år. Ett som Robert Kennedy brukar använda. Han sa så här. En del ser saker som är och frågar varför. Jag drömmer om saker som ännu inte varit och frågar varför inte. Så vänner, ett samhälle som väljer samhällsinvesteringar istället för skattesänkningar för att se till att göra de globala utmaningarna till stora möjligheter, varför inte? Ett land som förverkligar löftet om en bättre framtid för alla barn och unga, varför inte? En gemenskap där alla får del av arbetets trygghet och glädje. Varför inte? Framåt, kamrater, framåt. Vårt framtidsprojekt har bara börjat. Tack för att ni har lyssnat. Tack. Tack. Tack.